kan inte se luft, men ändå så vet vi att det finns överallt omkring oss. Vi kan känna luften. Och vi kan se utrymme som luft upptar. Där. Och luft är alltså en gas. Eller egentligen så är luft en blandning av många olika gaser. Och vi ska nu ta en titt på vilka olika gaser som luften omkring oss består av. Eftersom vi inte kan se luftens beståndsdelar så använder vi oss idag av olika godbitar. Nämligen nötter, russin och godis som nu alltså får representera de olika gaserna. Och vi ska laga till oss en luftblandning som består av sammanlagt 1000 godbitar. Vi börjar med den allra vanligaste, nämligen kväve. Halten kväve i luften är cirka 78%. Det betyder alltså att vi ska ha sammanlagt 780 nötter i vår luftblandning. 1, 2, 3, 779, 780. Där. Det vi har näst mest av i luften är syre. Och syre är ju den gasen vi behöver för att kunna andas. Syrehalten är cirka 20,9%. Det betyder att vi behöver 209 stycken i det här fallet russin för vår luftblandning. Så är 209 stycken. Det vi har tredje mest i luften är en edelgas, nämligen argon. Halten argon är bara 0,9%. Och för vår blandning betyder det då att vi behöver 9 stycken godbitar. Vi ska använda oss av godis. Vi ska se. 1, 2, 3, 4, 5, 8 och 9. Så ja. Sen kommer en gas som man hör talas ganska mycket om, nämligen koldioxid. Halten koldioxid i luften är bara cirka 0,035%. Och för vår blandning betyder det alltså att vi behöver ungefär en tredjedels godis. Där. Resten som i vår blandning kommer att motsvaras av 1 2/3 godis är en hel del andra gaser såsom helium, väte, ozon, metan och så vidare. Så. Då var vi färdiga med vår luftblandning.